Hej! Ja, heja, då var det måndag. Hur mår ni? Det här är faktiskt en förinspelad video. När ni ser det här så är jag i USA, i Los Angeles, för att promota min bok. Alltså det är så sjukt. Men den här, I've got my period, so what? Det är så sjukt att min bok har blivit översatt till, är det 8 språk? Norska, danska, estniska, tyska, holländska, polska, koreanska och amerikanska. Folk i andra länder mensar tydligen med. Who would have known? Så, när ni ser detta är jag alltså som sagt i Los Angeles för att helt enkelt göra lite promotion för min bok och hoppas att någon amerikan vill köpa den. Så att jag förinspelar en video idag och jag tänker att vi gör en Q&A. Questions and answers, my lord. Så att jag bad er att ställa frågor på Instagram och jag lovade att svara 100% ärligt på exakt allting oavsett hur privat eller personligt det kanske blir. Och nu har jag valt ut 10 frågor som jag tycker är roliga och relevanta och de ska jag svara på nu. Den första frågan är en fråga som jag fick av väldigt många. Hur mår du? Med handen på hjärtat så mår jag för tillfället väldigt bra. Jag är på en bra plats där jag har tid att kunna ta det lugnt och fundera på vad jag vill göra med mitt liv. Och tidigare somrar har jag jobbat väldigt mycket. Ni kanske vet att jag har sänt radio 2 somrar i rad. Och det här är nu den första sommaren på 3 år som jag har tid att göra videos. Jag har tid att faktiskt vara ledig. Däremot får jag såna här hjärnflippar med jämna mellanrum. Där jag bara så här: vad håller jag på med? Vad ska jag göra med mitt liv? Ska inte jag göra något jävla vettigt istället för att sitta och prata med en kamera en gång i veckan? Om jag verkligen vill göra skillnad, kan inte jag bara ta och bli läkare då? Och så tänker jag att jag kommer dö utfattig och ensam typ. Men någonting säger mig att det är lite orealistiska tankar där. Jag vet inte vad. Men ja. Där var det långa svaret på frågan hur jag mår. Det korta svaret är jag mår bra, tack. Hur mår ni? Vi går vidare på nästa fråga som lyder: vad tycker du om allt drama på YouTube? Well, where do I begin? Jag har inte varit del personligen av speciellt mycket drama på YouTube. Jag har däremot bevittnat det, för det är svårt att undvika när man själv är en del av YouTube-communityt i Sverige. Fan, jag tänker bara hålla mig utanför. Så dramat får gärna pågå typ här. Jag kommer sitta här och käka popcorn. Hett tips då, börja ta era bråk i direktmeddelanden istället för offentligt. Eller ja, det är ju lite kul att följa visserligen, men nästa fråga lyder: vad tycker du om Splay? Kulturen är riggat. Ja, men uppenbart riggat. Jag var ju inte nominerad i något. That was a joke. Mitt diplomatiska svar på den här frågan är att det finns olika partnernätverk som man kan vara med i. Alla har sina fördelar och alla har sina nackdelar. Jag är partner på Splay och jag är väldigt nöjd med Splay. Och det inte så diplomatiska svaret är att Splay har fått mycket kritik på sistone. Viss del kan man tycka är välförtjänt, viss del kan jag tycka är jävligt oförtjänt. 1. Blir du partner med ett nätverk så läs igenom avtalet innan du signar, för att sen, du kan inte signa ett avtal och sen gå ut på YouTube och whina över att Splay inte släpper dig när du har signat med en viss uppsägningstid. 2. Det finns community-regler på YouTube. Om du bryter mot dem, om du är elak och kränkande och din kanal till största del består av hat, då kan inte du räkna med att bli nominerad till Guldtuben. Det är som att vara mobbare och bli lack för att man inte blir utsedd till klassens kompis. Och jag är ledsen. Jag vet att ni hemskt gärna vill ha någon som ni kan skylla det här på. Och det är väldigt lätt att skylla det på Splay. Men den som bäddar sängen får ligga. Eller jag menar, den som man bäddar får man ligga. Tack Splay för att ni vill ha mig. 4:e frågan då. Vad döljer du för oss tittare? Erkänn. Okej, jag erkänner. Jag döljer typ det mesta för er. Vissa på YouTube tycker att det är härligt att använda er tittare som ett bollplank. Att man öppnar sig om allt. Familjeförhållanden, bråk, vad det än kan vara. Andra på YouTube, däribland mig själv, gör YouTube för att underhålla och för att det är någon form av kreativt utlopp. Och därför tycker jag att det finns en hårfin gräns mellan vad som är personligt och vad som är privat. Jag berättar så himla gärna mina personliga tankar om saker och när jag har mens. Men det finns en så lång lista på saker som jag inte berättar för er. Jag berättar inte om min familj, jag berättar sällan om partners, jag berättar inte om vart jag bor eller vad jag vill göra i framtiden. Jag berättar aldrig om när jag mår dåligt. And the list goes on and on. Och det döljer jag för er väldigt medvetet. Fråga 5, som jag tycker hör ihop lite med den här. Är det nervöst att gå ut med ett förhållande offentligt? Det är asnervöst. Dels för att jag på något sätt vill skydda det här förhållandet mot offentligheten. Plötsligt får man väldigt mycket ögon på sig och så hamnar man på bild i Hänt Extra och så börjar folk fråga om man är gravid. Men det är också nervöst för att jag vet att ni kommer tycka saker. Och jag vill liksom bara vara kär. Kan jag bara få vara kär? Nästa fråga. Har du haft sex? Nej. Eller jag menar ja. När blev du av med oskulden, XD Smiley? När jag var 16.
Can we please just bring the XD smiley back? I miss it so much. Vilket är ditt värsta sexminne? Privat var det, ja. Ska jag ta upp det här med er nu alltså? Mitt värsta... Nej men gud, jag blir helt pryd. Jag tycker inte om att prata om sånt här på YouTube. Fan, min mormor kommer se det här. Thank God har jag väl aldrig varit med om någonting så här aspinsamt eller jobbigt som har hänt. Okej. En gång så låg jag med en som hampade väldigt mycket. Alltså jättemycket. Så att jag liksom tappade feelingen ganska rejält. Och så låg jag där och tänkte, är det så här kaniner har sex? Ni vet så här, ibland har man sett hundar gå fram till människor och så ställer de sig upp mot personens ben och börjar jucka. Jag kände mig som det benet. Behöver jag tillägga att jag aldrig har träffat den här personen igen? Nej, okej, då går vi vidare. Fråga 8. Vilken är din värsta sexdröm? Varför ställer ni såna här frågor? Okej, det är lite kul. Men varför ställer ni såna här frågor? Det här är verkligen min mest privata Q&A någonsin. Och inte ens personligt. Privat. Jag har feeling. Vi kör. När jag drömmer att jag ligger så är det ofta väldigt bra. Jag vet inte vad det säger om mig. Men det var så fruktansvärt jobbigt när jag flyttade till Stockholm för några år sedan. Så började jag jobba med ett projekt. Låt oss bara så här inte säga vilket projekt det här var. Jag hade en kollega på det här projektet som väl såg bra ut. Men jag var i ett förhållande, jag hade liksom inga sådana tankar eller känslor för den här personen överhuvudtaget. Men jag drömde sexdrömmar om den här personen 5 gånger. Det är inte min värsta sexdröm för att det hände jobbiga saker. Men det jobbiga var att jag drömde om henne 5 gånger. Jag har drömt 5 gånger att jag har legat med den här personen. Och jag träffar fortfarande den här personen med jämna mellanrum för att vi jobbar i samma bransch. Och jag kan inte se den här personen i ögonen. Alltså om du bara visste vad min hjärna har kokat ihop om dig och mig. Nej, men nu blir jag helt generad. Nästa fråga. Har du någonsin haft ett jobbigt förhållande? Till exempel blivit slagen? Nej, det har jag tack och lov aldrig varit. Men om det är någon som tittar som känner igen sig och kanske är i ett sånt förhållande just nu, så har jag lagt massa länkar i beskrivningen som ni kan kolla in för att få hjälp. Och sista frågan. På vilket sätt har du förändrats sedan du började med YouTube? Puss och kram. Puss och kram tillbaka. Jag har förändrats på massa olika sätt. Både positivt och negativt. På den positiva sidan har jag blivit mycket mer självsäker. Jag har blivit bättre på att prata. Jag har vuxit som person. Jag har mognat och jag har fått en helt klart bredare världsuppfattning bara. Och jag vet inte hur jag skulle ha kunnat få det utan att ha haft YouTube och haft er framförallt. Däremot tror jag att YouTube har gjort mig till en mer introvert person än vad jag var förut. Jag har väl insett med tiden att jag inte riktigt... Jag har så svårt att förhålla mig till rampljuset. Jag älskar att prata och jag älskar att få använda min kreativitet till att skapa underhållning. Det är så himla svårt att förklara de här känslorna och jag räknar liksom inte med att ni ska förstå vad jag menar, ni som inte själva är i offentligheten. Men jag önskar så ofta att folk inte kände igen mig på sånt. Jag jobbar med detta så himla hårt för att jag kan inte komma ifrån det riktigt och jag har ju valt det här livet själv. Men jag önskar så ofta att jag bara fick vara i fred. Och jag hör hur det här låter. Jag låter så divig och dryg och otacksam. Men då får jag väl låta så. Om jag är ärlig mot er med det, att så här har YouTube förändrat mig. Jag har blivit mycket mer nervös i offentligheten. För att jag är så dålig på att hantera att bli igenkänd. Jag tycker inte om det. Jag vill att ni ska veta att jag verkligen uppskattar er. Och för varje gång någon kommer fram och säger att de uppskattar mig, det betyder så mycket. Men jag kan oftast inte ta in det förrän efteråt när jag får vara själv och i fred. Bara så att ni vet, det är sån jag är. Ja hörni, det var faktiskt alla frågor jag hade idag. Gud vad trevligt, hoppas att ni känner att ni har lärt er någonting nytt. Eller bara haft en bra stund med mig. Tack för att ni har kollat. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!